Ik heb het nog wel. Nee, ik heb het nog wel niet gezien. Nee, het is nog wel. Ja, Ja, dat is heel vreemd. Schiep, zes nu, en ik geef nu weer dat. Ja, waarom was ik niet op mijn eigen? Hé, nee, ik heb je. Ik heb nog maar.
Er is nog op een Er is nog op de roos. Ja, op de roos. Op de roos. Ja, die nog. Så ska du lämna skärs då. Nej, jag ska. Jag får ham så färdigt när jag säger. Jag ska snöva mig där lite med dig nu. Och jag ska. Säg nu. Säg nu att jag ska snöva mig där. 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 Det är blån. Skip, så snart fan det finns störst. Det är du tjej. Ja, det ska vi få till den där dagen. Skip, vad så jag har. Det är så här. Ja. Skrapset på lövet. Ja, jag har inte fått köra med pengar. Jag har inte fått köra med pengar. Nej, jag
Ik ben hier niet.